Vilken eller vilka av följande ekvationer är andra grads ekvationer? Och andra gradsekvationer ska ha alltså en x upphöjt till två term som högsta grad. Så det får inte innehålla några x upphöjt till 5 eller x upphöjt till 7. För då är det en femtegradare eller en sjunde Så Om jag tittar på a här. Den innehåller ju en x kvadratterm. Så det här är en andra gradsekvation. Den här innehåller ett X och x, det är detsamma som X upphöjt till 1. Så det här är en första gradsekvation Så det här är inte en andragradsekvation. Och inte heller C. Det är inte heller en andragradsekvation. Det innehåller bara ett X här. Däremot i D så högsta gradtalet det är 2. Sen om det innehåller ett X så är det helt okej okay också. Men det högsta gradtalet ska vara 2. Så det där är en andragradsekvation. Här då E. Så här så ser det ut som två parenteser där jag bara har X. Men det är så här att när jag utvecklar den här parentesen här. Om jag tar och tittar på den så får jag då X gånger X. Det är X upphöjt till 2. X gånger minus 3. Det är minus 3 X. 2 gånger X. Det är plus 2 X. Och så sen 2 gånger minus 3 det är minus 6. Och det här är lika med 7. Så det här kan jag skriva som x i kvadrat. Minus 1x minus 6 är lika med 7. Så, där. så det här är en andregradsekvation. Men man kanske missar att se det som en sån. Men det är det. Den här f. Här har jag en, eh, andra, här har jag en upphöjt till 2. Så här har jag x upphöjt till 2, Grad 2. Men här har jag grad 3x upphöjt till 3 och då är det här ett tredje, en tredje ekvation. Så det är inte en andra ekvation. Så svar här. Svar, det är ekvationerna a, d och e. är andra grads ekvationer.